storm du bär. Lite snö har väl aldrig stört mig. Jag kan prata! Jag kan jonglera! Nej, det kan jag inte. Är det någon som saknar en snögubbe? Jag rycktes visst med lite. Välkommen till vandrarösten. Hallå? Fjuniga mansbjörn. Vad behöver du? Veta vem jag är. Jag ser typ ut som en Fernando. Eller en Magnus. Jag är inte så säker på det, ja. Ja! Nu ska jag iväg och leta efter mitt namn. Försök att hålla ihop och äntligen tillsammans igen. Jag har visst fått en smärre identitetskris. Tror jag.